Och det är glasdörr. Ja, oh, den här gissar bara inte ner. Ska vi börja med den här? Kolla. Herregud. Tidigt 90-tal. Gissar. Åh, oh, hörde du? Check. Det här känns som en sjukhus. Jag ser, hissar, ser ut som att vara. Fan, vi borde vara uppe här. Byter hiss. Alla våningar var låsta. Så var det hiss här bort också. Jävlar. Det betyder inte nya. Kul. Vad är det för jävla hiss? Betyder inte nya det. Okej. Jag fattar att någonting är fel. Vågar åka den? Ja. Har giltig besiktning i alla fall. Va? Har giltig besiktning i alla fall. Varför är det bara det? Och inte den här? Den här kanske fattar vinkeln. Kolla här. Ja, jag vet. Nu åker vi. Hoppas vi inte dör. Fort. Där, dörr. Ta den sidan. Knäppt.